Idag är det torsdag. I vanliga fall brukar vi spela in på fredagar, men det blev lite si och så med hur vi ska få ihop schemat, så vi kör på torsdag istället. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direkten Ryd Linköping. Med mig har jag precis som vanligt min kollega Christian. Yes. Yes, och vi ska snacka upp biffen och bananen inför lördagen, och det är ju då ett system som vi gör tillsammans och vi brukar bygga det i realtid, och det kommer vi även göra denna vecka. Eftersom vi spelar in det här på torsdagen så kan det ju inkomma strykningar eller information, så att det blir väl kanske lite mindre exakt än i vanliga fall, men vi lägger en grund i alla fall, och händer inget speciellt så är det det här systemet som vi lämnar in. Hur är läget, Christian? Jo, det är bara bra. Mycket spännande trav nu framöver. Väntar in Elitloppsveckan här. Börjar det bli lite puls? Ja, lite grann. Men det är ju så mycket tråkigt kring som händer. Så att... Men ja, absolut. Jag vet ju, vi har ju lite sådär privatchatt, vi brukar ju höras på Messenger också i princip varje dag, och jag sa ju inför, eller efter söndagens lopp där, Copenhagen Cup, att jag tyckte att Cyberlane skulle få en biljett, och det fick han ju tidigare idag. Och Gela Ticket också fick en lapp. Ja, men precis, så att det känns ändå som, även om det blir lite mer utav ett svenskt mästerskap, så tycker jag ändå att vi har... Vi kommer gå igenom det här mycket mera nästa vecka när startfältet är spikat. Men jag tycker ändå att det börjar bli lite så där, lite wildcards och Chalati Cat. Roligt exotiskt inslag. Jag har ju varit väldigt svag för Seismic Wave. Jag har ju velat haft med honom i Elitloppet. Och det blev ju klart igår, tror jag. Så att ändå lite så där hästar som inte har mött varandra, även om de flesta är svenska. Så jag tror ändå att det kan bli ett hyfsat Elitlopp, även om det blir en till större del ett väldigt fint SM då, som många har skrivit. Ja, men sen så det läser jag lite på Malmrot som att han har någon på gång till från Frankrike. Det var väl lite smygöppet där, men vi får se. Det är inte spikat först på söndag, va? Nej, precis. 6 på söndag är det Elitlopps lottning på TV12. Jag kan göra reklam för dem också, även om vi inte får så mycket pengar från TV12 då, så är det 5:30 i alla fall nu på söndag. Då avgörs spårlottningen, och det är ju som vanligt då, 2 hit med 8 hästar i varje, och det kommer vara lite sån här bollrullning ungefär som för dem som tittar på fotbolls-VM och fotbolls-VMs lottning, så går det till på samma sätt, bara att hästarna är sidade. Recap från förra veckan då, det var Umåker, vi valde 2 spikar, det är väl de som är mest intressanta. Don Fanucci Set var vår ena spik, och han infriade förväntningarna, även om jag trodde att han kanske skulle vinna lättare. Och sen valde vi även att spika Merit i ett öppet lopp. Vi var ju rätt på det på så vis att det var väl omgångens näst största smäll där i Robert Dunders häst. Nu kommer jag inte precis ihåg vad han heter, från bricka 8. Oavsett vad så vann ju den. Evens Coolboy heter den. Och det var ju tråkigt direkt i första sväng. Det var ju en ihopkrokning där, och galopp, och dagen var förstörd. Så att det var väl inte, vi fick ju inte riktigt syn på våran... idé där. Sen så hade vi inte med Rallyfan i avslutningen, utan vi valde ju att gå lite kortare där och leta skrällar i andra lopp, så att vi stannade på 5 rätt, och vi är väl sugna på att hoppa upp ett par pinnhål den här veckan, va? Ja, verkligen. Ja. Så kort gick vi inte heller i sista. Vad hade vi inte nästan? Vi hade väl typ alla utan 2 eller 3 hästar i sista, men lyckades ändå. Inte prickade Rallyfan nu där. Men det var det ju uppenbarligen fler som inte lyckades med. Nej, precis. Värdet sköt ju upp till över 100 000, så att det är klart att det var en jättestor smäll i avslutningen där. Om vi då går till Gävle lördag 23 maj då, veckans omgång vi ska analysera. Är det något speciellt du har på Gävle, Christian, eller något speciellt att tänka på? Nej. Gulddivisionen, en direktplats i Elitloppet. 400 000 till vinnaren. Där är det påställt.
från de flesta av, skulle jag tippa på. Och silverdivisionen är voltstart, vilket inte är så vanligt just silver då. Så det kan man ju ha i bakhuvudet. Ja, jag kan väl bara säga att det är ganska kort upplopp på Gävle och det finns risk för regn, men det är fortfarande 2 dagar kvar. Men i övrigt så brukar banan vara jättefin. Till exempel Daniel Redén gillar att plocka ut sina hästar här och tycker att banan är jättefin och det brukar kunna springas väldigt fort. Snabba tider här, bland annat. Så det kan vi ju ta med oss. Vi har inte pratat igenom oss, eller pratat ihop oss ska jag säga, om spikarna den här veckan heller. Utan jag tänker att vi kör bara en snabb recap, avdelning för avdelning. Kolla om vi har något spikförslag och sen börjar vi bygga efter det då. Precis som vanligt. Och som sagt, jag brukar säga det varje gång. Har ni några önskemål, tankar, funderingar kring det här vi gör så är det bara att kommentera i kommentarsfältet på YouTube. Vi tar det tacksamt emot inputs. Om vi då börjar avdelning 1 då, så hade vi ett voltstartslopp. Vi kommer gå igenom det här mer djupgående sen då. Men om vi börjar med att leta spikar, har du någon idé här då, Christian, direkt i avdelning 1? Någon tänkbar spik? Ja, det har jag väl. Ja, för mig är Van Gogh ZS första häst. Ja. Och tänk på spikförslag. Nu börjar det procenten sticka iväg lite här, ser jag. Mm. Men han har springspår. Ett lopp i kroppen. Eller två lopp i kroppen. Men ett riktigt lopp. Och jag tror man kan ta sig till tät här och då blir han väldigt svårslagen. Ja. Och jag kan väl bara instämma, det är min första häst också och tänkbart spikförslag, och jag tycker faktiskt att procenten inte är alarmerande hög än så länge, för att jag tycker att det här är ett ganska så svagt silverdivisionsförsök faktiskt. Ja, han har väl värsta konkurrenten på andra springspåret där, va? Exodus Brick. Ja, precis. Och sen är det väl efter det så skulle jag nog ranka nästan Royal Navy Neo som trea, och han har ju bricka 8, så att det är stängt läge och står en längd bakom. Ja, jag har nog Sandsjöns Enzo för Royal Navy Neo, men ja. Mm. Det är ett spikförslag i alla fall. Ja, och vi kommer väl gå igenom lite mera sen där. Sen har vi då ungdomslopp och diamantstået 2140 meter volt. Har du något tänkbart spikförslag här? Nej, det är ju som du säger, diamantstå och det är ungdomslopp. För mig så skriker det gardering. För mig i alla fall klar första häst Maggiore. Jag skulle kunna tänka mig att spika henne faktiskt, men det hör jag att jag inte får igenom, så att vi kan bara kryssa för henne som första häst än så länge, och så garderar vi på. Men jag tycker lite som förra veckan att det är lite halvskiktat. Det känns som att om det inte händer något otroligt märkligt här så kan man komma runt diamantstoförsöket på ett par streck faktiskt. Jag tror inte man behöver öppna plånboken jättemycket. Ja, då har vi några olika åsikter. Ja, det beror ju på. Sträcker du rätt häst så behöver du bara ett streck. Så att... Mm. Och det har jag gjort. Ja, precis. Ja. Nej, men ja. Jag är nog mer inne på att det är ganska rullare. Ja, men vi rullar vidare då till avdelning 3 där vi har klass 2 försök och kort distans. Har du något spikförslag här då? Ja, faktiskt. Jag är inne på att Mr. Brilliant och Kulturbar, de kommer att köra ledningen, och den av de två som kommer till ledningen kommer att ha en bra chans att leda det här fältet runt om. Och den jag tror mest på är Mr. Brilliant. Men här däremot tror jag, som du sa i förra loppet, att man tar man 4 streck eller 5 eller 3 streck här, så 4-5. 3-4-5 streck här nu så klarar man sig igenom. Precis. Blir det lite utdragen körning mellan de två, så finns det väl 2 hästar som kan bita på det. Mm. Och där är vi överens. Så att där kan vi komma
komma överens om att vi behöver inte ta jättemånga streck, men jag känner kanske att jag hellre vill köra lite med hängsten och livrem här och ta med de hästarna som jag tror på faktiskt. Men vi kan ju börja med att sträcka för Mr. Brilliant och Carl to the Bar i alla fall, för båda de två är tidiga för mig. Sen vet jag inte om jag håller någon av dem som första häst, men jag tycker att båda ska med på systemet. Sen har vi då kallblodslopp, avdelning 4, och här har ju jag omgångens bästa spik. Okej, spännande. Vad har du för tänk? Det är längst bak. Ja, så skulle det kunna vara. Det skulle kunna vara så att jag tror att vi hittar vinnaren på 40 meters tillägg, och då är det kanske inte jättesvårt att lista ut vem det är. Nej. Och jag är faktiskt inte helt främmande för att köpa den till nuvarande procent, ska sägas. Nej, vi pratar ju då om 15 ard. Och vi kan ju ta den som tänkbart spikförslag i alla fall, och sen så lägger vi ut texten mer när vi har bestämt vilka spikar vi ska ha då. Avdelning 5. Om jag ska börja säga vad jag tycker här, så säger jag att antingen så behöver man två streck eller så behöver man väldigt många. Vad tycker du? Har du spikförslag här eller känns det öppet? Alltså, som Seolit såg ut senast, så det var ju göra samma prestation igen, så leder han det här fältet runt om. Men jag är nog mer inne mot att sträcka på lite. Ska du välja två hästar, så hade jag nog hellre valt tre, om man säger så. Då skulle jag välja 5 Seolit, 6 One Kind of Art och 8 Ombre D. Ja. Vi är helt överens där faktiskt. Vi kan ju börja med att sträcka för de tre då, för vi kommer väl inte spika här, vad är väl känslan? Nej, jag är inte främmande för en spik på 5 Seolit, på att han gör, men då krävs det att han gör samma prestation som senast. Ja, samtidigt så han kliver upp väldigt mycket i klass här. Precis. Gör han ju, och då tycker jag att det alltid är lite vanskligt att spika faktiskt. Ja, men sträcka på då. Det gör vi. Vi tar de tre vi pratar om till att börja med. Och då har vi avdelning 6, och här är det då gulddivisionen, vägen till elitloppet, mildistansen 1609 meter auto, och favoritposition här från bricka 1, Disco Volante. Jag tror väl att Stefan Melander kunde väl knappt hålla sig för skratt när han såg spårlottningen här i söndags, va? Nej, det känns väl bra på förhand, skulle jag säga. Jag älskar ju Disco Volante. Det är ju en av mina favorithästar. Så jag kanske är lite färgad också, men jag tycker att det ser bra ut på förhand här. Och då gör nog Stefan Melander det också. Ja, om vi pratar procent, vad tror du, tycker du att 45% är i paritet med vad han ska vara spelad på? Eller har han högre eller lägre vinstchans? Eller hur ser du på det här? Jag tycker nog det är ganska vettigt faktiskt. Ja. Som han känns just nu i form och klass, så tycker jag att han vinner nog det här 4,5 av 10 eller 5 av 10. Försök. Ja. Det står ju ledningen skrivet i programmet liksom. 1609 meter, det är ju till hans fördel. Jag gjorde ju lite research här igår under V86 och kollade igenom samtliga starter han hade gjort från bricka 1 i Sverige, och kom fram till då att han har startat 7 gånger från bricka 1. 2 utav dem har renderat i galopp. 5 övriga har han spetsat, så att håller han sig på benen så borde han ta hand om ledningen här helt enkelt. Yes. Och det ska väl sägas att han har inte vunnit varje lopp, men han har varit ute över lite halvmärkliga distanser ibland också, bland annat lång distans tidigare i Sverige. Men utav de här starterna så är det enbart två utav starterna har han gjort i gulddivisionen. Men jag tycker ändå inte att
han ska bli av med ledningen här om han står på benen, så att säga. Så att jag kan väl köpa att han är favorit. Jag tycker att procenten är ungefär där vinstchansen är. Första häst för mig. Vi får väl se hur vi vart vi hamnar någonstans när vi ska börja bygga ihop systemet, men jag håller honom absolut som första häst också, framförallt på läget. Ja. Avdelning 7 då. Så avslutar vi med bronsdivisionen, lång distans 2640 meter. Här har ju jag mitt tre hästars lås. Faktiskt, det är lite tråkigt, det är de tre som är mest spelade också, men jag har svårt att se att någon annan faktiskt ska vinna det här. Vad tar jag då från spår 1, 7 Admiral As och 9 Oxidize, menar du då? Ja. Ja. Faktiskt. Jag håller väl med dig. Det är inte riktigt vem som ska kunna. Nej, det känns ganska säkert på de tre. Ja, kan börja med att betala för de tre i alla fall. För jag tycker inte att någon egentligen står ut så pass mycket att man vill tänka sig att spika. Nej. Om man säger som så, jag tycker ju, jag är jättekär i Morotai Degato. Det är en av mina absoluta favorithästar. Hjärta utav guld, första barfota runt om är det anmält. Dock är Oskar Kjellinblom jättetydlig med att blir det regn i bana kommer han köra med skor. Men jag tycker inte att det spelar så jättestor roll, utan det skulle bara i sådana fall vara en extra krydda. Däremot så är väl kanske inte spår 1 det absolut roligaste för hans del. Och det finns ju en överhängande risk här att han blir fast. Men jag tycker absolut att han ska med. 7 Admiral As sprang ju i princip jämsides utvändigt om Ecurydé förra året på Elitloppshelgen, och det har ju varit mycket problem med skador, operationer och så vidare. Nu är han tillbaka. Jag håller honom som fältets bästa häst, men som klar favorit här så tycker jag ändå att det finns värde att gardera, för man vet aldrig hur det funkar, och han har ju haft historier av galopper och sådär också, så att det är bara en av tre för mig. Och sen Oxidizer behöver väl ingen vidare presentation. Han kommer kliva ur bronsdivisionen här och han passar på att kvala in till nästa final Färjestad 3 juli och ska ju dessutom ut i finalerna nästa vecka. Så att jag tror ändå att det är hyfsat påställt här för att kunna köra en silverfinal eller en bronsfinal till faktiskt. Men ska vi låsa det loppet på, eller den avdelningen på de tre hästarna, så är vi klara där. Ja, jag tycker inte att så. Och vill man ha någon skräll, så då får man, då är det enligt mig då 10 Oracle Tile eller 11 Go West Young Man som är tidigast in på lappen från min sida. Men jag tror att de här tre räcker långt. Indy Lane då? Ja, jag tror inte, ja, men inte från det här spåret. Ja, det skulle jag försöka säga från Go West Young Man också. Men ja, det är klart, ska du gardera så ska den ju med. Men ja, de andra två är för mig. Och jag kan väl slå ett slag för Axel Ruda. Jag tycker att han ständigt blir underskattad om man väljer att gardera vidare. Har ju ändå helt okej läge här, öppnar ganska bra. 2% tycker jag faktiskt är för lite, men vi kan ju inte ta alla hästar i alla avdelningar, utan vi tar de tre som vi tror absolut mest på i avdelning 7 och pratar väl inte så jättemycket mer om bronsdivisionen då, utan vi nöjer oss där. Ja. Då har vi landat i, ska vi se, vi har 4 stycken spikförslag. Disco Volante i avdelning 6, Ard i avdelning 4, Maggiore var inget spikförslag för dig, och Van Gogh ZS. Jag tänker att jag väljer Ard, så får du välja andra sträcket. För mig spelar faktiskt ingen större roll eller vem vi tar som andra spik. Ja, men då väljer jag Disco. Vi kan väl bara snabbt här gå in på, så behöver vi inte avhandla avdelning 4 och avdelning 6 så mycket sen.
Jag tycker att Ard ska bara snäppet högre än de här. Han har gått otroligt fina tider hela tiden. Jämför man till exempel med favoriten just nu, två Ulvsåsen, som jag har hållit ganska högt. Jag tycker att Ulvsåsen kliver upp i klass nu och dessutom visade näst senast lite begränsade resurser när det blev galopp som slagen i betydligt sämre gäng än det här. Däremot så är det klart att han har vunnit nästan 8 av 10 starter han har ställt upp i, så att det är ju en jättebra häst, men han har sprungit 26 tider. Och om man tittar på Ard till exempel, för de som inte har sett för övrigt kan jag säga, senaste loppet där när han sprang 23,8 över kort distans med 20 meters tillägg med galopp, det är bland det sjukaste jag har sett faktiskt. Det kändes som att det var ett varmblod som hade kommit in på i kallblodsloppet i princip. Jag kan ju bara hålla med. Jag tycker att det är bästa hästen i fältet, och det enda som är lilla frågetecknet är ju att det är 40 meter tillägg och spår 4 i volt. Men jag tror att han kan runda det här fältet. Jag har 27% eller 28% på honom, så tycker jag det är en spelvärd spik. Ja, och samman, alltså allting är såklart inte tider, men om man tittar här, kort distans 23,8 med galopp, lång distans 24,7, springer han 24,7 här så tror jag att han brakvinner det här faktiskt. Och det var ändå i ganska så tuff konkurrens med 20 meters tillägg, så att jag menar han ska vara bättre än övriga, och därav väljer vi att spika. Ja. Om vi då går till avdelning 6 då, Disco Volante. Du har väl lagt ut texten att det är en av dina favorithästar. Jag kan säga som så att det är lite svårt det här tycker jag, eftersom att det är ju, det kommer ju bli mer körning än vanligt. Disco kommer inte få fuska bort det här loppet. Däremot så är ju Disco ingen häst som fuskar i ledningen. Det går ju inte att ta upp honom, utan han rusar ju bara på faktiskt praktiskt taget. Och jag tycker att det är ändå en bra chans från ledningen, vilket vi tror, och egentligen inte så mycket att tillägga. Vid gardering så tycker jag att det blir väldigt dyrt. Billiga lösningen skulle kunna vara att kanske låsa med Haram Boko, men jag vill nog betala för betydligt fler hästar i sådana fall faktiskt. Om man ändå väljer att gardera, då vill jag nog nästan ha alla förutom 6, 7 och 8 faktiskt. Ja, precis. Det är ju lite som du säger. Det blir lätt många hästar i sånt här lopp om man ska börja gardera. Ledningen är mycket... Då är det mycket vunnit i den här klassen, och för Disco Volante, och som du säger, han fuskar aldrig bort ett lopp. Han springer tills det är slut. Ja. Och, antingen så tar det slut med 50 meter kvar, eller så tar det slut på mållinjen. Och den här gången tar det slut på mållinjen. Det är det vi går på. Ja, och det är 39 meter kortare att springa också. Ja. Precis, det är precis det jag menar, men det är ju hans distans där. Ja, exakt. Sen är det väl om man... Något som jag hoppade till för lite när jag läste startlistan, det är ju Diana Sets. Det skrev jag till dig också, men det visste du ju redan. Men nästan en halv miljon per start. Hon är ute i angelägna ärenden. Bra matchat, tänker jag. Ja, hon är ute i angelägna ärenden bara. Precis. Hon startar när hon ska vinna. Ja, precis. Och hon är ju... tidig för mig bakom också vid gardering, kan vi ju säga. Om vi då går till avdelning 1. Vi valde inte att spika Van Gogh ZS. Jag tycker att det är bra chans, men vi går som sagt på att rensa lite inledningen. Robert Bergs hästar är ju lite upp och ner emellanåt, men jag tycker samtidigt att det är ett plus med Per Lennartsson. Han brukar förvalta Robert Bergs chanser väldigt väl, och han är den kusken som faktiskt har bäst procent utav alla inom alla streckspel att vinna med spelfavoriter. Ja, det visste jag inte. Det var spännande. Ja. Ja, men det kan vara som så också. Det är lite haltande, för han kör inte favoriter så jätteofta, men när han väl gör det så brukar det lösa sig. Det är lite skillnad
lite större exempel på Örjan Kihlström till exempel, eller Jorma Kontio. Mm. Men likväl så är det en bra chans. Och vi ska då välja att gardera. Vilka hästar vill vi betala för här då? Du var inne på Sandsjöns Enzo. Ja. Exodius Brick. Jag har ju lite småfeeling. Jag nämnde även Royal Navy Neo. Man skulle kunna nöja sig här. Men jag är ändå lite så där gällande tre Majestic Man. Känns väl kanske som att det är sista chansen nu. Man har ju inte rosat marknaden hittills, men nu är det ju spännande med barfota runt om här, tycker jag. Har gått så en gång tidigare i Sverige, men likväl så det känns ändå som att det är lite, det skulle kunna gå faktiskt. Och Jacques Noir nummer 4 får förstärkning utav Örjan Kihlström och barfota runt om. Har du någon annan som du vill ha med, eller utav de övriga som är kvar? Nej, jag tänkte precis fråga lite om Jacques Noir där till dig. Men plockar du med dem, då är det 6 sträck i första avningen då. Ja. Och så gungar vi in med Jacques Noir. Vad sa du? Vad säger du om Red Bar då? Barfota runt om? Det står ju i programmet här att han gick så sist eftersom att det inte är rött. Men det stämmer ju inte. Det var ju V86 förra veckan när han var ute och... det var snack om barfota runt om, men det blev ju inte så. Ja, nej, jo. Nej, jag tror inte han räcker till här. Nej, vi kan ha den som... för min del får du ta med honom om du vill ha med honom. Ja, men jag tycker ändå att om vi väljer på... Vi väljer att gå på favoritfall i avdelning 1. Och då får vi plocka lite fler hästar också. Plocka med honom. Om vi då går till avdelning 2 så har vi då både ungdomslopp och diamantstoet över 2 volter. Hästarna på start har fått tjäna max 260 000 och på 20 meters tillägg 780 000 en krona. Du ville ha många hästar här. Om du får nämna 3 stycken då till att börja med, utöver Maggiore, vilka vill du är tidigast för dig? Ja, okej. Då skulle jag välja Santis Delicious. Eller vi skulle kunna göra så här i och för sig att vi går till ska vi ta de andra avdelningarna först och så ser vi hur mycket vi har kvar, så kan vi smeta på resten, för du har ju feeling för skräll. Ja, det kan vi göra. Mm. Och då går vi till ursäkta att det blev lite rörigt, men du vill ju ha med flera hästar, så då kan vi ju gå betala för de hästarna vi vill ha med i de övriga loppen först, och så går vi tillbaka till avdelning 2 sen då. I avdelning 3 då hade vi klass 2 försök och kort distans. Du var inne på Mr. Brilliant och Carl the Bar. Utöver dem så tycker jag att man kommer väldigt långt på 3 I'll Find My Way Home och 4 Aurora Borealis. Är det några fler som du känner att man ska plocka med på kupongen? 7 Global Black Money, barfota runt om, Magnus Jakobsson. Den tar vi. Då känns det väl hyfsat bra, va? Det tycker jag. Då känns det ganska heltäckt, ja. Jag har inte riktigt bara koll på den Ossis Melody där som också ska gå barfota runt om här nu, men jag tror inte att det är spontant. Nej, men då lämnar vi den utanför och så scrollar vi vidare. Och då hamnar vi i avdelning 5. Här, jag tycker att det här är lite halvöppet, men man skulle kunna tänka sig att inte behöva plocka på hela bunten här, och då tycker jag att man ska ha med 1 Melby Iron Man och 2 Powerbank till att börja med, utöver de 3 som vi har betalat för, så att säga. Vilka har vi betalat för? Zeolit, One Care of Art och Ombredi. Ja, och då skulle jag vilja ha med 3 Princess Yoda.
3 Princess Yoda. Men vad är det frågan om? Så. Och sen så beroende lite på här hur mycket vi har råd med sen, så jag skulle även kunna tänka mig att betala för även Deja Vu som var tvåa på V75 senast. Och Jörgen Westerholm menade på att hästen var nedsatt av infektion då, trots det, även om det var i en annan klass då. Ja, men ta med den, för jag tror att det kan bli hyfsat bra ändå. Ja. Den är tidig för mig också. Mm. En annan som är tidig för mig, om det finns pengar sen, det är så för Stepping Money Boy. Men den kan vi lämna utanför så länge. Ja. Och då går vi då tillbaka till avdelning 2. Och jag tänker lite som så att jag betalar för jag vill betala för 10 IS Elisabeth och 11 Santigriff. Sen har jag inga såna här jättehästar som jag vill betala för, utan jag tänker att ordet är ditt. Ja, ska vi börja från startspår då, så tycker jag vi ska ha med 3 Nina Ginto. Mm. Vi ska ha med 5, nu ska vi se bara så att pengarna räcker här. Ja, vi är uppe på 470 än så länge, så att det är lugnt. Ja, och då är nästa häst 6 Violetta Face. Ja. 9 Santis Delicious. Ja. Vad är det på nu? 2-2. Mm. Då tycker vi kan ta 5 med 5 YouTube Racer, 2 North Dakota och så 14 Titan Sweet Lindy. Yes. Sen känner jag mig ganska täckt i det loppet. Ja. Du får du vaskar du lite skrällar där, och så går vi till sista avdelningen. Då tror jag att vi ska ha råd. Ja, precis. Då hoppar vi in med 4 Stepping Money Boy då. I den femte, va? Ja, precis. Avdelning 5, nummer 4.